En genfunktion vars elvan då, vars andra derivata är positiv för alla värden på x. Hur kan vi se av funktionens graf att andra derivatan alltid är positiv? Så till exempel det enklaste egentligen om vi kan se i en graf så här. Ser ut så. Och den här grafen är exponentiell. Har form så här. E är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X där A är större än 0. Därför att om A är mindre än 0 då ser det ut så här. Istället. Så istället. Så det här är vi intresserade av. Så till exempel då E är lika med 5 multiplicerar med 2 upphöjt till X. Det är det därför att i prim är lika med. Så har vi 5 multiplicerat med, kan vi också. 2 upphöjt till x multiplicerat med ln av 2. Och det här är positiv. Och i prim då, i bis, så har vi 5 ln av 2 multiplicerat med 2 upphöjt till x multiplicerar med ln av 2 igen. Så har vi 5 ln av 2 i kvadrat. Multiplicerar 2 upphöjt till x. Och det är allting den här är positiv. Den aldrig blir negativ. Det är hela tiden så. Men det går också att skriva en exponentiell funktion som e. Så e y är lika med c multiplicerar med e upphöjt till x. Då kan ni använda det också. Så har vi 5 multiplicerat med e upphöjt till x. Så e prim där är 5 multiplicerat med e upphöjt till x. I bis är 5 multiplicerat med e upphöjt till x. Det säger x är större än 0. Så länge x är större än 0, då blir det bra. Därför att om det är mindre än 0 så blir det. Ja, så ser det ut som här. Så jag gav er två exempel.